Jätteroligt att det är så många som har kommit hit idag till KTH, till vår största föreläsningssal i FN. Och var med på vår lilla invigning av KTH rymdcenter. Och jag tror det ska bli en spännande förmiddag med lite om KTHs rymdcenter. Korta föredrag om vad vi gör. Och en spännande föredrag av Jim Voss om rymdfärder och framtiden i rymden. Så än en gång välkomna, welcome. Vi har en av våra grejer vi ligger framme med. Vi har till och med en webbsida redan som ni ser där. Rymdcenter.se. Och just nu streamas det här live ut också via en länk därifrån. Ni kan twittra iväg till era vänner att ni kan titta där. Så det här är dagens program. Det kommer bli rätt tight så att jag har en tidräknare där som kommer hjälpa mig och alla talare att hålla tiden. Så jag börjar med att introducera lite vad KTH Rymdcenter är för någonting, vad vi vill göra. Och framförallt presentera ett studentsatellitprojekt som vi kickar off idag så att säga. En liten launch utav den också. Sen har vi korta, allt populärvetenskapliga föredrag om olika verksamheter relaterade till KTH Rymdcenter. Det är forskare som berättar om vad vi gör, det är även studenter som berättar om ett spännande studentprojekt och lite om den utbildning vi har relaterat till rymdverksamheter. Lite kort sträckare, 5 minuter. Det var såna här evenemangsexperter som sa att det måste vi ha, så ni känner riktigt laddade inför officiella invigningen som KTHs rektor Peter Gudmundsson kommer att officiellt göra. Och sen en liten ceremoni med slags raketuppskjutningar har Mark lovat. Slutligen ska då sen Jim Voss hålla ett spännande föredrag och efter det så finns det gott om tid med frågor och svar. Allt Jim, jag kommer också vara med och kunna svara på frågor. Så därmed då lite bakgrund till det här rymdcentret. Så i april i fjol så kom jag till KTH som adjungerad professor i rymdfysik. Som jobbar i gruppen för partikelfysik och astropartikelfysik. Och jag är utlånad från ESA som jag fortfarande jobbar för, eller anställd av European Space Agency. Men jobbar i huvudsak här på KTH. Och hade alldeles i början ett kort möte med rektor och dåvarande vicerektor Björn Birgersson. Rektor gav oss i princip i uppdrag att titta på vad vi har för rymdverksamhet här på KTH och se vad vi kan göra utav det. Så vi hade ett möte i ganska prick ett år sedan. Jag hade identifierat de som sysslar med rymdverksamhet här på KTH. Och konstaterade att det var rätt mycket. Vi satt upp en liten planeringsgrupp som jobbade vidare. Och i slutet av förra året så tyckte Björn Birgersson att vi ska göra ett rymdcenter utav det här. Och rektor tillstyrkte rätt snabbt. Så officiellt började vi jobba i mars. Men vi måste ha tid att förbereda en intressant invigning. Så den är idag då. Och det ligger väldigt mycket i tiden. Jag lite avspelar någonting spännande tyckte jag som jag hittade i dagspressen bara häromdagen. Alltså worldwide spending in basically in space increased with 4% between 2012 and 2013. And that's even though US government spending decreased. Det betyder alltså att trots att liksom officiella statliga investeringar i rymden minskar, totalt ökar. Det är därför att det är så commercial space activities increasing. Att det händer mer och mer i rymden och om vi ska ha chans i Sverige att hänga på och plocka åt oss så mycket som möjligt. Vi behöver ju rymdverksamhet här och rymdutbildning. Så vi har här på KTH ungefär 50 forskare, 10 olika grupper utspridda på nästan hela KTH. 6 av våra 10 skolor har alltså rymdrelaterad verksamhet och listade där. 20-25-tal ungefär olika forskningsprojekt i väldigt blandade områden då. Och det här centret nu då som har organiserat, vi har en styrelse förstås och ordförande Lennart Nord som sitter där borta.
Han har jobbat på Rymdstyrelsen under många år som forskningschef där, mycket erfarenhet från ESA också. Vi har Mr. Space i Sverige, Sven Gran, som sitter där, som är väldigt bra. Vi har Arne Johansson, som jag vet inte om han är här, men som är KTHs prorektor för forskning nu. Barbro Åsman från Stockholms universitet, som så känner från tiden när vi faktiskt doktorerade tillsammans en gång i tiden. Och väldigt mycket erfarenhet, sitter KVA bland annat. Själv är jag väldigt glad att jag har blivit utsedd som föreståndare. Men det är ju verksamheten brett som gäller, så vi har en stor referensgrupp som är folk från alla de här, nästan alla de här områden och grupperna som ska liksom diskuteras tillsammans. Och sen har vi det viktigaste av allt, vår administrativa hjälp, Kerstin Gustafsson, borta. Vad vi vill göra då, det är samordna och synliggöra, kanske man kan säga, största ledorden. Samordna så att vi kan få mer synergier, göra större och bättre projekt relaterat till rymden här. Och synliggöra KTH utåt, att vi gör faktiskt väldigt mycket rymd här. Det är inte bara uppe i Luleå och liksom sånt. Så att vi ska göra liksom KTH till ett rymdlärosäte och bli ett nav för svensk rymdverksamhet. Förstärka och vidareutveckla det som finns då. Och rymdprojekt, det är alltså, finns en hel del som grupper är med i, men kan försöka göra sånt som är ännu mer KTH-stämpel på när vi jobbar flera grupper tillsammans. Kopplat till både utbildning, forskning och teknik och experimentutveckling. Då. Och försöka kunna ge experimentell och tekniskt stöd som ibland kan vara svårt genom att vi liksom då samverkar. Utbildning är en viktig del och det är kurser och masterprogrammet, Aerospace Masterprogram. Rexus kommer att prata om här. Det är ett studentraketexperiment ESA stöder. Och sen har vi det här studentsatellitprojektet som kommer. Jobbar med omvärlden och ser liksom hur vi kan matcha grejer på KTH mot vad som händer ute i världen. Någonting som vi har lett här från KTH nästan ett år nu, det är sen i oktober snarare. Det är en nationell påverkansplattform för att vi ska få mera EU-pengar till svensk rymdverksamhet. Då inte bara för KTH utan för hela Sverige. Men vi har tagit ledningen här på KTH. En annan sak som görs som jag tror kommer bli jättespännande. Det är en astronautkongress här i Sverige nästa höst. Det finns en förening som heter Association of Space Explorers. Kanske är lite inbördsbeundran klubben av astronauter kan man också kalla det. Och, men alla som har farit i rymden kan bli medlemmar där. De flesta är det. Det är i dagens läge ungefär 375 medlemmar. En gång om året så ordnar man en kongress i någon av medlemmars hemländer. Och till nästa höst har jag fått den här kongressen hit till Sverige. Då. Och KTH kommer vara huvudvärd. Så här i FF kommer det bli ett antal föredrag liknande vad Jim kommer igen nu senare. Om rymd, ja, aktuellt i rymdvärlden. Ungefär 100 stycken räknar vi med att komma hit. Alltså efter 3 dagar i Stockholm, 3,5 dagar i Stockholm så kommer det sen vara Linköping Saab som lovat hand om den. Och sen i Småland, Kronobergs län. För att sprida. De får se mer om Sverige och vi kan gå ut till flera ställen. Ett speciell grej där är att man åker ut till skolor. Så att man delar upp sig i grupper, de två astronauter, och åker ut till skolor. Det kommer ske en förmiddag. Då hoppas vi kan få studenter från KTH som liksom är ciceroner och följer med ut i med de här astronauterna. Gärna till skolor där de har varit. Då. Den här bilden var förut för kongressen för 1,5 år sedan som var i Saudiarabien. Slutligen den här jättespännande grejen som vi nu då släpper så att säga, eller öppnar. Ett KTH studentsatellitprojekt. Så vi ska bygga en satellit här. Studenter ska bygga en satellit. Och vi gör nu utlysningen och samlar in idéer och annat. Och definierar upp vad det ska bli och så kan vi sätta igång i januari nästa år med mål att skicka upp den under 2017. Det här görs också i samarbete med Tekniska museet som kommer bli en, kan säga, ha en utställning om det här satelliten och sen när den flyger så kommer man kunna följa den där. Det är en del i Tekniska museets nya satsning, ett nytt science center som man ska vara färdig till hösten 2015. Syftet med det här är att inspirera studenter och lärare och forskare här, motivera, skapa gemenskap på KTH runt något högprofilprojekt
och då profilera och framhäva oss själva och lära på olika sätt, både studenter och forskare, hur man jobbar tillsammans. På det viset kan vi också få ännu större framtida visionära rymdmissioner. Så här är själva officiella call for IDs som går ut nu då. Jag kommer inte läsa allt det här, men i princip så kan studenter som vill vara med i gruppen som ska bygga ihop komponenterna till en satellit anmäla sig, sitt intresse. Och sen kommer de jobba med det under 6 månader. Det betyder att man kommer ha flera sådana här grupper då under byggtiden som blir ungefär 2 år. Förslag på nyttolaster, vi räknar med att kunna ta 5-10 nyttolaster. Och det kan vara då små experiment eller man vill testa något nytt ut i rymden. Där bjuder vi också in företag att komma med idéer om de vill liksom testa någonting. Och alla de här nyttolasterna kommer att ta studenter då som är med och jobbar på det, typiskt som exjobb antagligen då. Och vi söker också ett bra namn till den här studentsatelliten. Alla de här 3 grejerna är öppet att liksom anmäla intresse för och ge förslag med deadline 30 september. Och ni ser där länken också. Jag kommer läggas ut mer om det här på webbsidorna. Vad är det för typ av satellit? Det är något som vi kallar för en CubeSat. CubeSat är en ny typ av satellitkoncept där liksom man har väldigt standardiserade grejer som gör det relativt billigt att skicka upp dem, relativt billigt att bygga dem. Här ser ni ett typiskt exempel på hur den kan se ut med olika komponenter. Och vad vi har tänkt oss är inte den allra minsta är en kubikdecimeter. Det är kub då, utan vi vill göra en större som har 3 decimeter lång och så tvärsnitt på 1 gånger 1 decimeter. Vi hoppas kunna få då en 5-10 nyttolaster på den. Och det här har gjorts på många ställen i världen redan. Men vi inte ännu i Sverige, i studentsammanhang. Så vi får då bli först i Sverige med studentsatelliter. Och hur vi ska göra det här, ja, jag har berättat en del om det här då, så att vi kommer att byggas på KTH. Så det blir väl nästan ett slags då fysiskt rymdcenter så småningom där det byggs. Just nu kan vi säga att det är bara ett virtuellt center med alla de som jobbar med det. Vi kommer AO-et har en duktig projektledare och det finns nog ingen bättre att få tag i än Sven Gran som har gått med på att bli projektledare för det här. Väldigt tacksamma för det. Finansiering är nästan helt färdig. Vi behöver lite mer pengar, vi har några ansökningar ute. Rektor har lovat att ställa upp med en del. Knut Alice Wallenberg stiftelse fick jag besked om i måndags att de till 3 miljoner kronor för det här. Varav en del, en mindre del, kommer gå till att bygga utställningsdelen på Tekniska museet. Men den största delen kommer att gå till oss då. Största kostnaden är, eller stora kostnaden för att köpa uppskjutningen. Och vi tackar Knut och Alice Wallenberg för det. Time is up står det sedan ett bra tag. Så nu ska jag göra min övergång till forskning och annat som man kan göra i rymden genom att visa min egen lilla småforskning jag gjorde här. Jag vet inte om jag kan få ljudet från den där. Så här roade jag mig med lite egen forskning. När det också blev lite tråkigt att dricka vatten. Normalt så dricker vi ur såna här plastfåsar med sugrör. Men jag har en rymdfärja som åker runt. Jag har en liten rymdfärja som går i bana runt där. Och här testar vi en ubåt. Där kan man alltså då studera krafterna, man kan studera optiska effekter. Nu kommer det utmaningen. Så går ut som lite medicinsk forskning här. Tack så mycket. Och nu kommer jag lämna över till Mark Pierce som är professor i astropartikelfysik på fysikinstitutionen, också prefekt på fysikinstitutionen. Och han är liksom från och med nu master of ceremonies kan man säga och den som kommer att sköta alla de här forskningsbidragen nu. Tack så mycket så länge. Okej, hej, god morgon allihopa.
Mark Pes heter jag. Vi ska nu köra lite speed dating med rymdtema. Så vi ska visa upp lite grann vad vi har för forskning på gång här på KTH. Och ni ska höra från 11 av våra forskare som är verksamma inom rymdområdet på KTH. Så vi kör igång direkt med Yifeng. Och se om man kan få den här funka. Good morning. My name is Yifeng Ban. I'm professor of GR Informatics. I would like to give you some examples of research activities on Earth observations at KTH. I'm with School of IBE. A picture is worth a thousand words. With the advent of remote sensing, we can see our home planet from a different perspective. We can see Scandinavia, then Stockholm and its archipelago, the city itself, and the old town. We can also see through time how our landscape is changing. The transformation of Shanghai from a relatively a smaller city over time to a mega city of 23 million people. And also how Dubai is transformed from a desert to a modern city over time. We can see clearly deforestation is going on and the shrinking of lakes, the melting of glacier, and the melting of ice shelves. So there are a lot of environmental changes are occurring, can be captured by satellite images. And also in recent years, there are many disasters occurring. Remote sensing can capture the damages quickly over a large area. Since NASA launched Landsat 1 in 1972, there have been 40 years of remote sensing. Many Earth observation satellites have been launched and acquiring millions of images over our planet Earth and its changing environment. How do we transform this big amount of data into useful information for decision making? This is a question the people at KTH Geoinformatics are working with. We develop different new technologies, new tools, new algorithms, new methodologies to mine those images and information, the data, and extract land use, land cover, urban, forest, and changes over time. The example of the algorithms we developed, for example, KTH segmentation, that we can use to better analyze those satellite images. We also developed an urban extractor that works with different type of images from radar to optical data that you can extract urban areas quickly and reliably globally. We also developed different classification algorithms that can transform the image on the left to land cover maps that can be useful for planners. We develop change detection algorithms so that you can extract changes, either it's the expansion of airport or change of built-up areas, and that we can detect them accurately and automatically. So with the methods we developed, we use them to monitor global urbanization from Stockholm to Rio, from Beijing to Sydney. And this data can be used as information for planners and decision makers. As you all know, that global urbanization is occurring very rapidly. It's the first time in history that more people are living in urban areas than countryside. So there's severe environmental consequences of urbanization. We also work with how analyze the impact of urbanization on our environment, on the ecosystems and ecosystem services. And with the satellite images from the past, present,
and we can model and monitor the future urban growth, how urban will be developed, maybe more environmental friendly, or as it is, more economic driven. So decision makers can use this information to make smart and sustainable decisions. Thank you very much. Ladies and gentlemen, my name is Milan Horemus, and I'm working as associate professor at the Division of Geodesy and Geoinformatics. And I will try within this short time introduce some projects and activities that are related to the space. The main task of the geodesy is to determine the reference system for positioning and to develop method for position and height determination. For that, we need to study a lot of phenomena like continental and tectonic motions. We need to study gravity field to be able to determine the reference surface for the height, which is called geoid. For these tasks, we can use, for example, satellite gravity missions like GOES and GRACE. And these gravity missions, satellite gravity missions, provide data that can be used not only for the geoid determination and its temporal changes, which is the main task of the geodesy, but these data are useful for other sciences as well. For example, determination of the Earth crustal thickness and determination of so-called MOHO, which is a discontinuity in mass density between mantle and crust. For these tasks, we need to determine also the satellite positions, which is the last point in the slide, orbit determination. We have performed several projects with the aim of determination of tectonic motions. These projects were based on long static GNSS observations, where we were using mainly GPS satellites to determine the position of several well-mounted and defined points. And based on this data, we could see the motion of these points caused by tectonics, with a precision approximately about 1 millimeter per year. One such example is a project where we investigated the tectonic stability of Oskarshamn site for long-term disposal of nuclear waste. We have several projects where we apply precise GNSS positioning in various applications in surveying, where centimeter or even millimeter accuracy is required. For example, we applied GNSS positioning for stability monitoring of constructions and slope. We were dealing also with integration with other sensors, for example, building mobile mapping sensors, where GNSS is the primary main sensor for positioning. Another interesting application Another interesting project where we are using precise GNSS positioning was development of car collision warning system based on real-time kinematics GNSS, where we could use this centimeter level of accuracy to predict and to warn driver if he or she is driving in the correct lane or if he or she is on the way out from the driving lane. So these were very brief introduction of our different activities where we are using satellite data for different purposes. For more information, please visit our
web page where you can find more detailed information and list of publications. Thank you very much. So I would like to tell you about my field of research, which is astroparticle physics. And what we do is we develop instrumentation, telescopes if you like, which we point out into space and observe lots of exciting astrophysical objects. So the types of objects which we're interested in are gamma ray bursts, intense flashes of gamma rays which occur randomly on the sky and the origin of which we don't really understand. Objects called pulsars. These are neutron stars, so it's a type of star which consists primarily of neutrons. It has a diameter of about 15 kilometers, so it's like a small city, but it has the same mass as our sun. So it's an extremely dense object which spits out high energy radiation. And then, of course, we like to look at black holes, which you all know about, I'm sure, and also dark matter, which we don't know what it is, but it's 25% of the universe consists of this form of matter which we cannot see, but which we can infer its presence through its effects through gravity. So in order to study these types of phenomena, we cannot just use simple optical telescopes. We have to develop more advanced instrumentation. And so we build instruments which we fly on satellites above the Earth's atmosphere and also on large balloons which we launch from the S-Range Space Center in the north of Sweden. So we have a few projects ongoing. We have a project called Pamela, which is looking for antimatter in space. I'll say a few more words about that in a second. Fermi, which is a gamma ray telescope, which is currently in orbit around the world. And also Pogolite, which we launched last summer from S-Range. So Pamela is a mission which we conducted in collaboration with partners in Italy, Germany, and Russia, which was launched in 2006 from the Baikonur Cosmodrome in Kazakhstan. And Pamela was built to study antiparticles in the cosmic radiation. And what was interesting about Pamela was that this shows the number of antiparticles as a function of energy. And what you see here is we saw many more antiparticles at high energy than one would expect. And this was a brand new result, which got a lot of attention in the media and in the scientific community as well. And it may be an indication, one of the first observations of dark matter particles, or the collisions between dark matter particles in the universe. There may also be more mundane explanations, of course, as well. We also study gamma ray bursts. So these gamma ray bursts, this is how the sky would look if you put on a pair of glasses which were sensitive to gamma rays and not just standard photons, standard visible light. You would see the universe glowing in gamma rays like this. So you open up the sky onto this kind of elliptical form. This is the Milky Way here. And you see there are some objects which shine very brightly in gamma rays. But sometimes on the sky, you get very intense flashes of gamma rays, which occur at random positions. And you release as much energy in a couple of seconds than the sun does in its entire lifetime. So these are extraordinarily energetic events. And we don't really know where they come from. And so we're studying these with the Fermi Gamma Ray Space Telescope. So with my final couple of minutes, I thought I'd show you a video of the launch of Pogo Light last summer from S-Range. So this was launched on a balloon instead of a satellite. And the idea here is that you have a balloon which has double the volume of Glauben and is filled with helium and lifts our telescope, which weighs 2 tons, to an altitude of 40 kilometers. The balloon itself is very thin. It's about the same thickness as a sandwich bag, and so you have to be very, very careful during the launch. So here you see our telescope in its protective gondola, and then there's someone here who has to drive this truck, and he cannot see where he's driving, so he's told at the front here by someone, left, right, faster, slower. And they have to get it just right so that there's just enough lift force to pull the gondola off the crane. And what we will do with Pogo Light is that we will make observations of something called the Crab Pulsar, which is a rapidly rotating neutron star which sends out X-rays, and we will measure their polarization. And this has not been done before. So this is opening a new observational window on the universe. So after about 3 hours, you reach an altitude of 40 kilometers, and then we can start our observations. So this flight, we're still looking at the data, and this was a special flight because we got agreement from our Russian colleagues to actually fly on a circumpolar track around the pole. So the flight lasted for about 2 weeks, and the balloon finally landed in Siberia. It was recovered, and now we're analyzing data.
Thank you very much. Jag är professor i rymdfysik vid rymd- och plasmafysik här på KTH. Och vi har en lång tradition av att bygga instrument till sondraketer, satelliter och rymdsonder. Vi har även experiment på marken som kamerautrustning och som opererar tillsammans med radar för att titta på norrsken och jonosfärsfysikprocesser. Själva forskningsmålet är att förstå hur solen växelverkar med jorden och med andra planeter. Drivkällan är ju såklart solen. Och från solen strömmar ut ett solvindsplasma som växelverkar med jordens magnetosfär. Som är det här stora, den här stora bubblan som ni ser på bilden som är en sköld. Fungerar som en sköld mot solvindsplasma. Och i den här växelverkan mellan solen och magnetosfären som manifesterar sig i substormar och norrsken, vackra norrsken som vi ser på bilden, så finns det en mängd fundamentala plasmaprocesser för energiöverföring mellan magnetfält och partiklar som pågår eller som fungerar som generator för att driva norrskenet. Och det här är en sån process som ska detaljstuderas med en amerikansk mission som heter MMS. Och som ska skickas upp nästa år. Och när det gäller accelerationsprocesser så är det ett tema som har fokuserats på med de svenska småsatelliterna Viking, Freja och Astrid 2. Men även med Cluster. Det här är NASA-projektet MMS. Det är 4 satelliter som ska gå i bana kring jorden och passera gränsytan ut till solvinden och detaljstudera den här universella processen för energiöverföring som även opererar i solen och ligger bakom explosiva utbrott och även är av intresse i många astrofysikaliska sammanhang. Vi har ett rejält hårdvarubidrag till den här missionen som visas. Vi bidrar med ett elfältsexperiment med elektronik och mekanik. Vi har stått för prototypen av mekaniken som ska fälla ut våra mätsonder. Och det är väldigt spännande. Uppsändning är alltså inom ett år. Och det är mycket planering inför det. Sen deltar vi också i ett antal rymdsonder. Rosetta som är aktuell. Ett ESA-projekt som ska undersöka en komet. Solar Orbiter och MMO, Mercury Magnetospheric Orbiter, som är en av 2 Bepicolombo-sonder som ska gå runt Mercurius och till vilket vi bidrar med ett elfältsexperiment. Sen är vi också med på det här stora projektet JUICE på våginstrumentet där vi bidrar med marksupportutrustning. Och vi har en ganska bred utåtriktad verksamhet. Vi kan konstatera genom studiebesök och inbjudningar att hålla föredrag i skolor att det finns ett genuint rymdintresse hos unga och studenter. Och från klusterprojektet som nu har pågått i 14 år så har det varit ett ganska stort medialt intresse också. Vi har haft 2 presskonferenser och artiklar publicerade på ESAs hemsida från KTH. En av mina kollegor är också upphovsman till Sweden Solar System som kanske ni känner till som är en nedskalning av solsystemet till med solen representerad av globen och så ligger planeterna på rätt avstånd från globen. Och de flesta planeterna finns på plats. Sen har vi också stor samverkan med skolan. Vi
bidrar med plasmaexperimentmöjligheter för skolungdomar i samarbete med Vetenskapens hus. Sen kommer ni höra mer också om Rexhusprogrammet. Vi har ett ganska aktivt Rexhusprogram med 5 Rexhus-team. Tack så mycket. Hejsan, Gunnar Tibbert. Jag jobbar som lektor inom rymdteknik och jag tänkte berätta lite om min forskning som rör de strukturer som möjliggör de som bär de instrument som Yifang och Göran och även Mark talade om. Och det jag kallar för utvecklingsbara strukturer, och det man kan säga i vardagligt exempel i ett paraply. Det vill man ha så litet som möjligt när man transporterar det, och sen ska det vara stort som möjligt när man använder det. Och de flesta bärraketer har inte plats för de stora konstruktionerna som man vill ha ut i rymden. Det här är ett experiment som vi gjorde tillsammans med ESA och universiteten i Strathclyde, Glasgow. Vi skulle följa ut ett stort rymdnät som skulle fungera som plattform för att bära antenner eller då möjligheter att få i solenergi i rymden. Och det skulle vi göra med centrifugalkraftens hjälp, så att vi skulle rotera det, och då gjorde vi då simuleringar och sånt att titta på. Den bilden till vänster, till höger visar då att det ser symmetriskt och fint ut. Att det där kommer nog funka. Och därefter så hade vi möjlighet att genom det här Rexhus-programmet testa hur kommer det funka i verkligheten då. Så vi gjorde ett 2x2 meter stort nät, skickade upp med en sondraket och såg att det trasslade sig. De gröna ringarna visar då de här hörnen, och de ska ju då inte ligga så nära varandra och inte i samma bildruta. Så att just nu håller vi på att analysera nu, vad var det som gick fel och hur kan vi göra det bättre framöver. En annan sak är utfällbara bommar. För att inte få störningar för de vetenskapliga instrumenten så vill man placera dem ganska långt ifrån satellitkroppen, eftersom det finns mycket elektronik. Det här är då magnetfälts... Här sitter då magnetfältssensorer då. Så det här är ett projekt som leds av KTH och finansieras av EU. Och de här bommarna då måste vara ganska små, eftersom det är en sån här 3-liters satellit som Christer berättade om. Så att vad vi använder då är en form av självutvecklande bom. Och det är, jag har ett litet sånt här måttband här framför mig, och det fälls då ut extremt fort. Så vi lagrar upp den energin i måttbandet och behöver då inte ha någon motor, vilket gör att vi spar volym, och det behöver inte finnas någon elektronik som driver den utfällningen. Vi behöver bara klippa av ett snöre, och så fälls bommen ut automatiskt. Och här är då en bildsekvens från ett test som vi gjorde då för att undersöka, eftersom den fälls ut extremt fort som ni såg här, så måste vi undersöka hur påverkar då den här dynamiken och den här snabba utfällningen satelliten och dess styrning i bana. Det här experimentet missionen ska skickas upp 2016, så att vi håller på att jobba med den bommen för tillfället. Sen tittar vi också på då lite större konstruktioner, hittar då koncept för att tillverka antenner, för satellitkommunikation, mobilkommunikation, men även då fjärranalyser, det som Yifang berättade om. Att de här konstruktionerna behövs då för att göra de här, titta ut i rymden och titta ner på jorden. Tack för mig. Jag heter Carl Micke Sätterling, och jag ska berätta om våra planer att skicka elektronik till Venus och få det att fungera där i många dagar, kanske ett helt år. Och projektet heter Working on Venus. Ni undrar kanske, varför Venus? Varför vill man undersöka det? Men Venus är faktiskt vår närmsta planet, och den har ungefär samma storlek som jorden. Kärnan är väldigt lik jordens också, och den har vulkaner. Och den har också en atmosfär. Men den är minst känd av våra närmsta grannplaneter. Och det beror mycket på att Venus atmosfär gör det väldigt svårt att undersöka Venusytan uppifrån omloppsbanan. Trycket i atmosfären är 92 bar, och det motsvarar ungefär 1000 meter vattentryck. Temperaturen på ytan är 460 grader Celsius, och den består mest av koldioxid, men även lite svavelsyra, så att man inser kanske att det är svårt att utforska den här planeten, och det är inte troligt att det finns liv, i alla fall inte nu för tiden. Och man kan också se den här planeten som hur långt det går med global warming i sin ändpunkt då. Givetvis så har man försökt utforska Venus tidigare, både Sovjetunionen och NASA på senare tid. Europa och Japan har skickat
olika satelliter dit, men det är mest utforskning från omloppsbanan med en satellit. Det är inte landningar, med undantag av de första, den här Venera-serien från Sovjetunionen. De skickades iväg parvis så att Venera 9 och 10 landade ungefär samtidigt. De skickade två ifall en skulle gå sönder. Elektroniken sitter inkapslad i kroppen på de här för att den inte ska bli varm direkt. Men efter en timme så slutar ändå elektroniken fungera. De första svartbita bilderna från Venus kom i alla fall från de här två landarna. Och några år senare lyckades man landa med Venera 13 och 14. Och där var väl värmeisoleringen lite bättre så att man kunde ha dem igång i uppåt två timmar. Och här fick man också de första färgbilderna. Men då undrar man varför, hur ska man då kunna klara mer än två timmar? Man skulle vilja undersöka Venus i flera hundra dagar om man vill mäta till exempel Venuskorpans rörelse. Och problemet är de material man använder i elektronik. Vanliga metaller som tenn och bly smälter redan vid 200 grader. Vid 460 grader så de flesta isolatorer som plast och teflon har redan brunnit upp. Och kiselelektroniken vet man slutar fungera vid ungefär 300 grader. Inte för att den smälter, men den blir helt enkelt för varm. Det finns förstås olika metaller som klarar den här temperaturen. Det är inte det stora problemet. Och glas och keramik finns också. Men det som behövs är ett halvledarmaterial för att bygga själva intelligensen i den här landan. Och här har vi hittat kiselkarbid, eller vi och vi. Jag har i alla fall hållit på och forskat på kiselkarbid i över 20 år här på KTH. Det här materialet klarar 600 grader åtminstone i labbet när vi mäter. Och vi har byggt kretsar som både för analoga och digitala ändamål som består av transistorer, motstånd och kondensatorer. Och här är ett exempel på digital elektronik byggd i kiselkarbid. I vänster själva kretsschemat med transistorer och motstånd. I mitten ett foto på de kretsar som vi har byggt i Kista. Och till höger är en mätning som visar att de här kretsarna fungerar ända upp till 500 grader. Och vid senare tillfälle har vi också mätt dem ända upp till 600. Men där någonstans så börjar metallerna svartna och smälta för oss. Vi har också byggt förstärkare som ett exempel på analog elektronik. Här har fotot uppe till vänster så är det stora områden. Det är kondensatorer som också ingår i de här. Och till höger en mätning som visar att förstärkningen är ungefär samma vid 500 som vid 25 grader Celsius. De här delarna, förstärkare och digital logik, kan ingå i en Venuslandare. Från sensorerna som ska mäta rörelser i Venuskorpan eller mäta gasen eller ta bilder behöver man förstärkare som förstärker signalerna. Sen behöver man analog till digitalomvandlare som gör om det här till ettor och nollor. Och så behöver man en dator och minne som mellanlagrar informationen innan det skickas med radio upp till en satellit. Man har fortfarande en satellit runt Venus som sen relayar signalen tillbaka till jorden. Och Christer är förstås med i det här projektet, men vi har lovat att han behöver inte åka med till Venus. Och det här projektet är ett femårsprojekt som stöds av Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Och vill ni läsa mer om det och följa det under de kommande åren så kan ni gå in på vår hemsida. Tack så mycket. Jag heter Mika Jolkonen. Jag förestår med kärnbränslelaboratoriet på avdelning för reaktorfysik. Atomkraft för rymdändamål kan se ut på tre olika sätt. Vi kan ha sönderfall av radioisotoper. Vi kan ha kärnklyvning eller fusion. Tyvärr så tenderar fusion att alltid ligga 40 år in i framtiden. Så om vi tittar på kärnklyvning så kan den tänkas vara prompt. I princip en serie med kärnexplosioner. Det är en idé som inte är riktigt så galen som det låter, men nästan. Annars kan man vara mer konventionell och ha kontrollerad kärnklyvning i någon typ av kärnreaktor. Värmen därifrån kan användas antingen för direkt framdrivning, att förgasa reaktionsmassa, i vilket fall man får ganska hög kraft. Eller man kan generera elektricitet
med lämpliga generatorer, lämpliga för rymdändamål, och låta elektriciteten driva jonmotorer av lämpligt slag. Som är kända, fungerande, men har låg kraft, så att de kan man alltså inte använda för att starta en raket från en planetyta. Vårt intresse för reaktorfysik ligger i det här området. Reaktor för rymdändamål behöver ju då naturligtvis vara relativt lätt med tanke på uppskjutningen. Det betyder att storleken ska vara tämligen liten. Arbetstemperaturen behöver vara mycket hög. Det beror på att det inte finns något kylmedel, så att säga, kylkälla i rymden, utan överskottsvärmen måste strålas ut i rymden, vilket bara är effektivt vid höga temperaturer. Naturligtvis måste reaktorn vara långlivad. Vi föreslår oss inte en omladdning av reaktorn i rymden, och den behöver vara underhållsfri. Vi kan också kompromissa lite mera på några punkter. Säkerheten behöver förmodligen inte vara lika hög som för en jordbunden reaktor. Och strålningsskyddet för obemannade expeditioner behöver inte vara bättre än så att elektroniken ombord på farkosten klarar sig. Utsläpp i rymden torde vara acceptabla, och vi behöver egentligen inte bry oss om frågor som slutförvar och vad man ska göra utav reaktorn när den tjänat ut, eftersom den mest sannolikt kommer att överges. På vår avdelning då så utvecklar vi och tillverkar uranitridbränslen, rena och blandade, som har lämpliga egenskaper, mycket hög värmeledningsförmåga, vilket ses i grafen där, att jämföra med den undre linjen konventionellt kärnbränsle, vilket tillåter höga driftstemperaturer, också hög smälttemperatur och utvecklar även reaktorer, små modulära reaktorer, underhållsfria, typiskt metallkylda. Och vi skulle vara intresserade naturligtvis av att anpassa de här för rymdverksamhet. I huvudsak då handlar det om två saker. Dels att kylmedlet behöver vara lätt. De här snabbreaktorerna som vi tänkt oss kyls typiskt med tungmetall, bly eller blyvismut, vilket i det här fallet skulle ersättas sannolikt med litium. Och cirkulationssystemet behöver tänkas över på nytt med tanke på ett tyngdlöst tillstånd, så att man inte får en egen ett tomrum i pumpledningarna, eftersom de flesta pumpar inte fungerar om de inte är fyllda med medel de är avsedda att pumpa. Och vi hoppas på att kunna utveckla det här till exempel inom EU-projektet Horizon 2020, som är speciellt inriktat just på kärnenergi, kärnframdrivning för rymdändamål. Tack för mig. Jag ska presentera det första rymdcentret på KTH, nämligen Centrumet för flyg- och rymdfysiologi, eller Swedish Aerospace Physiology Center, SRPC. Mitt namn är Mikael Ganser och jag är forskare på enheten för omgivningsfysiologi, skolan för teknik och hälsa. Vårt centrum inrättades våren 2013 och med den övergripande målsättningen att genomföra forskning, rymdforskning, stödja forskning, utveckling och undervisning för att befrämja medicinsk säkerhet vid bemannad rymdfart. Och vår verksamhet är egen oberoende forskning, dessutom forskningsstöd åt Europeiska rymdstyrelsen och undervisning. Vårt centrum ligger alltså, eller drivs av enheten för omgivningsfysiologi som finns på Skolan för teknik och hälsa på KTH. Vi har ett kontraktuellt samarbete med ESA, European Space Agency, och får också viss forskningsmedel från Rymdstyrelsen och EU.
samarbete med fysiologer på Karolinska institutet och en hel del internationella fysiologiska centra, NASA, tyska rymdfartsstyrelsen med ES i Frankrike till exempel. Vad är då omgivningsfysiologi? Jo, det är all den belastning som orsakas på människan av extrema miljöer, antingen med vila eller under fysiskt arbete. Och sådana belastningar eller miljöer som vi studerar är till exempel förhöjt respektive sänkt tryck, dykning, vistelse på hög höjd eller flygning på hög höjd, köld och värme och ökad och minskad tyngdkraft. Ökad tyngdkraft som till exempel flygning med högprestanda flygplan, rymdfärder med mikrogravitation. Och de drivkrafterna för vår forskning är ju framförallt nyfikenhet att påvisa fysiologiska mekanismer som först blir tydliga då kroppen belastas på det här sättet. Men det finns också en praktisk nytta. Människor antingen vill eller tvingas att vistas i extrema miljöer som till exempel dykning eller bemannad rymdfart, flygning med JAS Gripen etc. Och där finns det då medicinska och fysiologiska problem som måste lösas. Omgivningsfysiologienheten är belägen på Karolinska institutet vid Solna där vi förfogar över fasta försöksanläggningar bland annat i form av en humancentrifug och tryckkammare både för under- och övertryck. Men hur simulerar man då mikrogravitation på jordytan? En modell som har visat sig väldigt framkomlig det är att avlasta skelettmuskulatur eller skelettmuskel, posturala muskulatur och kardiovaskulära systemet genom att lägga folk ner och låta dem ligga under längre tid. Det kallad bed rest studier där man låter folk ligga till sängs under veckor för att då titta på den effekten. Och då visade det sig att man får ungefär liknande effekter som man har under rymdfärder. Vi har ett samarbete med en grupp i Slovenien där vi har möjlighet att genomföra liknande försök i höghöjdshus och därmed simulera månboende så där man kommer att kombinera effekten av hypoxi och bedrest mikrogravitation. Därför att tekniska skäl så kommer man inte kunna erbjuda folk full syrgas under långa vistelser på i de här månfärderna. Vi har också möjlighet att genomföra studier i Antarktis på en ESAs isolerade forskningsstation. Och sen så genomför vi då stöd till ESAs verksamhet med internationella Space Station som är framförallt ett administrativt stöd till de forskare som ska delta på den här med humanförsök på rymdstationen. Okej, tack så mycket. RAP is a part of the Rexus-Vexus program, who every year enables students from all over Europe to carry out rocket and balloon experiments. And KTH has been good enough to qualify through the narrow selection 6 years in a row. The scientific objectives of SCRAP is to study the phenomenon behind noctilucent clouds and polar mesospheric summer echoes, which are caused by strong backscattering of radar signals. We want to study this by releasing a cloud of known characteristics to then divert our radar towards it and measure this backscattering, study the interaction with the plasma. We want to use the ESCAT radar in Tromsø, Norway, and a part of the team was here earlier this year to gather data and get familiar with the facility. Rocket that we will use to launch our experiment will be launched from S-Range in the north of Sweden during the spring of 2015. And the team was there in March earlier this year at the student training week. And DLR and the other the Swedish National Space Board, the companies who are in charge of the program, with the other European experiments. Here we got familiar with the launch site and the launch procedure.
So the rocket we will be using is a Rexus rocket, which is an improved version of the American Orion rocket. We will launch two rockets from S-range in the spring of 2015. The rockets reach an apogee of approximately 90 kilometers. To your right, my left, we have the payload set up for the two rockets. In the Rexus 17 rocket, we have the British experiment WSAT Solspec, as well as two Hungarian experiments, REMRAD and Gecko-R. We also have our own experiment, the SCRAP experiment. In the Rexus 18 rocket, we have three German experiments, as well as the Italian experiment FOSS. So the method that we chose to spread the microparticles in the mesosphere is to eject two free-flying units, which are essentially disks, from each side of the rocket. Now, each free-flying unit contains 10 cartridges loaded with gunpowder and microparticles. These will explode out the microparticles at approximately apogee, and each free-flying unit will also contain a spectrograph to measure the agglomeration of these particles. You can see to your right there a electron microscope image of the particles and their agglomeration after they have been exploded out of the cartridge and collected onto a carbon fiber sample. So this is a prototype of the spectrograph we will be using, and through measuring the diffracted light, this will give us the size of the particles, i.e. how much the particles have agglomerated and the total size of these agglomerated microparticles. This is very important in order to correctly correlate the size of the microparticles with the interaction between the microparticles and the plasma in the mesosphere. So we believe it's always best to go out on a bang so the audience remembers you. So we would like to do a small cartridge demonstration for you. So if you don't mind, 5, 4, 3, 2, 1. And that, ladies and gentlemen, is our experiment. Thank you very much for your attention. Vetenskapens hus startades för drygt 10 år sedan gemensamt av KTH och Stockholms universitet med syfte att öka ungdomars intresse för natur. Målgrupp är ungdomar i grundskola och gymnasiet. Hands-on aktiviteter. Och då kommer de till vårt hus och gör experiment. De kommer till en högskolemiljö. De möter KTH-studenter och SU-studenter som tar hand om dem och som blir förebilder. Och här ser ni solteleskop som jag kommer tillbaka till om ett litet tag. En av våra rymdaktiviteter handlar om kosmisk strålning. Och det har utvecklats och genomförts tillsammans med partikel- och astropartikelfysik på KTH. De har byggt ett antal detektorer som detekterar kosmisk strålning. Här är en av dem. The Particle Flux Demonstrator. Och den byggdes ursprungligen för att Christer skulle ta med den upp till rymdstationen. Här. Så han tog med den upp till rymdstationen och för varje gång en partikel går igenom så blinkar den. Så han filmade den här displayen på rymdstationen. Och de här filmerna kan studenter idag titta på Vetenskapens hus. Och så kan de göra sina egna mätningar och jämföra hur är strålningen uppe på rymdstationen och hur är den på jorden. Och fundera kring vad har atmosfären för inverkan? Vad har jordens magnetfält för inverkan? Vi har även två andra partikeldetektorer. Här har vi en medium stor, ganska portabel, kan man bära med sig. Och vi har en väldigt stor som kallas för Gigantos. Och med de här så kan gymnasieelever göra sina gymnasiearbeten. De ställer en fråga, de undersöker den. De kan låna de här detektorerna för att göra undersökningar. En fråga kan vara, hur varierar fluxen med höjden? Här uppe har vi en flicka som klättrade upp för Åreskutan. Tog med sig den här detektorn och mätte fluxen på olika höjder.
en annan grupp till exempel med sig den här detektorn på ett flygplan som flög mellan Stockholm och Göteborg och tittade hur fluxen varierade. Och den gick upp, när den var som högst upp på 8000 meters höjd, då var fluxen som högst. En annan grupp tyckte att det blev jobbigt att räkna de här blinkande lamporna, så de byggde helt enkelt en liten display. De designade, programmerade ett mikroprocessor, skrev ut den i en 3D-skrivare och satte den på den här så att det blev, man kunde läsa av antalet partiklar som gick igenom det rakt av. Vi har också ett solteleskop som jag visade på första bilden. Och där kan vi ta bilder av solen och också av månen och de andra planeterna, eller planeter. Och med de här bilderna så kan ungdomar komma till oss och undersöka solen. De yngre tittar på storlekarna på de här solfläckarna till exempel. Kan mäta dem och uppskatta dem. De lite äldre kan mäta temperaturen på solytan. Både utanför fläckarna och i fläckarna och se hur temperaturen varierar. Ett gymnasiearbete som kopplade till kosmisk strålning i år var att en student undrade hur varierar kosmisk strålning med antalet solfläckar. Så hon kombinerade det här med att titta på antalet solfläckar och mätte strålningen. Vi har också andra aktiviteter inom rymd och astronomi. Ja, för de yngsta så tittar de på solsystemet. Hur uppstår dag och natt? Hur uppstår årstider? De lite äldre, de kan bygga en raket. Bara raketforskare för en dag. Då funderar de kring bränsle. Det är en hel del kemi i det här. Vilket bränsle är mest effektivt? Hur gör man ett miljövänligt bränsle? Och är det soligt? Då har vi i ett teleskop. Vi har en solvagga. Man kan ta ut och titta på solen. Och det här är från Venuspassagen till exempel, där man kunde se hur Venus rörde sig över solytan. Tack så mycket. Hej igen, Gunnar Tibert. Nu står jag här som grundutbildningsansvarig för Skolan för teknikvetenskap. Och jag ska berätta lite om utbildningen inom rymdområdet på KTH. Och som ni har hört från forskningen här så har, på samma sätt så har vi sedan flera år omfattande utbildning på avancerad och forskarnivå som rör rymden. Och på avancerad nivå så är det då framförallt genom mastersprogrammen flyg- och rymdteknik, elektrofysik, teknisk fysik och transport och geoinformation. På den här presentationen så har jag delat in det, kategoriserat då, vad är det för typ av utbildning som vi bedriver? Och man kan dela in det att man bygger för rymden, förstår rymden och använder rymden. Och när det gäller att bygga för rymden så berör det då de här, på vilket sätt färdas vi till rymden, hur ser vi till att vi kan befinna oss på rätt läge i rymden. Och det programmet som Christer är programansvarig för så är det då flyg- och rymdteknik. Och det är faktiskt ett av KTHs mest populära program i år. Ansökan inför hösten så hade den flest första ansökande av alla program på KTH. Och programmet är uppdelat i fyra stycken spår, rymdteknik, lättkonstruktioner, flygteknik och systemteknik. Och studenter från det här programmet, men även de andra programmen, gör då sina examensarbeten på många av de starka rymdföretag som finns både i Sverige och utomlands. För att kunna bygga för rymden så måste man också förstå rymden. Och masterprogrammen i elektrofysik och teknisk fysik, där det studeras då det som Göran och Mark berättade om då. Plasman, rymdmiljön, partiklarna och så vidare. Det måste man förstå för att kunna då konstruera och bygga för rymden. I de stora missionerna så är det oftast då det vetenskapliga syftet med missionen då som ställer då kraven på hur raketer och även då satelliter ska konstrueras och även instrumenteringen. Så därifrån kommer då kraven. Och för att förstå rymden så krävs det ganska djupa kunskaper inom fysik och elektromagnetism. Det erbjuds då till studenterna på avancerad nivå genom de här programmen. Som vi visade så här då, tidigare i REXUS-projektet så är det då, i de här REXUS-projekten så är det studenter från alla de här olika programmen som samarbetar för att kunna nå den höjden. Projektet.
När vi väl har förstått rymden och även kunnat bygga för rymden, då kan vi använda den kunskapen och den instrumenteringen, de konstruktionerna, för att studera och titta ner på jorden och förstå mer. Och det här är då några av de bilderna som Yifang visade tidigare. Liksom hur ser vår jord ut? Hur mår den och hur fungerar den? Och det är då geodesi och geoinformation, även transport och den masen som ligger under avgiften. Som då tittar på fjärranalys, men även då navigering och även då satellitkommunikation. Sen är det inte bara på avancerad nivå som vi har, som vi bedriver utbildning. Cecilia berättar också, vi har då samarbete med gymnasier. Förutom Vetenskapens hus har vi då KTHs öppet hus. I Rexus-projekten har vi också haft prao-elever som har varit deltagit under 2 veckors period och hjälpt oss med väldigt nischade små uppgifter. De kurserna som vi har på avancerad nivå är ju inte bara öppna för de här programmen som jag nämnde, utan även andra program. Så att har man ett intresse och utnyttjar sina valfria poäng under studiet, ett förkunskaper. Och sen när man har tagit sin grundexamen så kan man ju gå vidare. Det finns ju doktorsprogram som är direkt kopplade till de mastersprogrammen som jag nämnde. Flygrymdteknik, elektronik och även fysik. Så där kan man gå vidare och fördjupa sig ytterligare och även då doktorera. Ta licentiat och doktorsexamen inom de här ämnena. Så att det finns redan idag då alla möjligheter att fördjupa sig och utbilda sig inom rymden. Tackar jag för mig. Tack.